Tja alla och välkomna till en ny video. Idag ska vi prata om min hobby. Med mina talor som jag brukar göra. Ja. Och jag har två här. Så det är tips till. För jag gör de här mest för det är bra om man har typ ångest eller någonting. Så det kan vara bra att ha någonting att göra. Om man behöver kabla av tankar eller någonting. Mm. Så det är någonting jag tipsar om i alla fall. Ja. Men det går också att göra det även om man inte har ångest. Ja, exakt. Så att säga. Men här är två som jag håller på med just nu. Ja. En sköldpadda. En sköldpadda. Och så en stor typ mandala. Blomma. Ja. Nu håller på ett bra tag. Ja. Så att säga. Japp. Yep. Det är som sagt ditt största hobby. Alltså, förutom att sitta och spela med mig. Ja. Och sånt där. Men nu har du inte hållit på med de här på ett tag nu. Nej. Och sånt där. Eller hur? Exakt. Ja. Yes, är det något mer du vill säga kring dina tavlor? Nej. Nej. Det säger du. Ja. Har du gjort klart någon tavla? Jo, det har jag. Du kan visa de du har gjort klart. Ja. Nu är det inte sådana med tigrarna här. Nej, inte tigrarna. Heter det varg? Nej, rävarna. Men här är en klar i alla fall. Ja, visa. Så. Den är ju fin. En gris med en jordgubbe. Gris med jordgubbe. Och så den här. Har jag. Ja. Är det några fler? Och så några fler, men jag vet inte vad som är. Okej. Just nu. Okej. Ja. Ja, det var som de tavlor du höll på med just nu och de som är färdiga. Ja. Ja. Jättejätt. Och det har som inte något mer, att säga om din hobby. Nej. Eller det är en bra tidsfördri också. Ja, tidsfördri ja. Om man vill, att tiden ska gå fort eller... Ja. Och sånt där. Och jag ska aldrig palla med att... göra sånt där. Mm. Alltså jävla pille göra. Ja. Mitt tålamod ska ju fan fucka ur. Det är roligt. Ja, men du tyckte det är roligt. Men jag skulle inte ha tålamod att göra sånt där. Jag vet. Och var sa du de där i då? Jag ligger på bordet. Jag har inte hunnit tagit på mig dem än. Fy dig. Mm. Ja. Japp, så det är som tipsar att det är bra tidsfördriv. Alltså, och det är bra för de som har ångest och inte ångest. Alltså, det är väldigt så här avkopplande. Ja. Alltså, om jag har förstått det rätt. Där. Ja, nu försöker jag som dra ut på videon för att den ska bli allt, allt för kort. Exakt. Och sånt där. Och var kan man köpa sånt där? Det är lite olika hobbyaffärer man kan köpa på, och så kan man köpa på Rusta också. Just det, jag har inte köpt en sån. Ja, jag tänkte det. Det var väl inte riktigt alla. På börja sen. Det jävlar var stor. Jävlar. Som jag har köpt på Rusta. Jävlar. Och det är en drömfångare. Drömfångare. Det var fin. Jo. Den är väldigt fin. Ja. Jävlar då. Den kan man ju beställa som också lite. Ja, man kan ju beställa. Ja. Också. Ja. Ja. Vad också göra. Yes. Och sånt där, så. Har du något mer att tipsa och säga? Så
Sen kan det vara, kan säga, det kan vara lite svårt att köpa ramar ja. Som passar i ett storlek. Ja. Och så. Ja. Så man får inte ha in såna här dragväskor överallt, typ på dollar och sånt där. Så kan det vara lite svårt när man kommer till ramarna och se om det här kommer det här vara ett storlek till själva tavlan. Nej. Så det kan vara lite svårt. Ja. Men annars är det väl inte så jättemycket som... Yes. Ja. Jep, jep. Jep, jep. Så nu är videon ungefär en väldigt bra längd i alla fall. Så nu har, kan vi avsluta den här videon. Jep. Vad ska de göra? Gilla, dela och prenumerera. Och skriv snälla kommentarer. Snälla kommentarer, jajamän. Det gillar vi. Jajamän, det gillar vi. Och vi växer som fan. Ja. Yes. Jajamän. Så vi säger hej då. Hej då. Ni är bäst.